genesta nogrong domar plokar eplen o hardolen kronor som består av en fastlön per dag plus en provision per plockad låda äpplen. Vi ska svara på några frågor. A. Tar vi vem har störst fasta lön? Vi ska titta. 280 där, 320 där, 250 där. Så det ska vara B som har störst fasta lön. B. Sen lönen om C plockar 10 lådor äpplen. Så C är lika med 250. Addera med 15 gånger 10. Så är det 250. Addera med 150. Och det ska vara 400 kronor då. Okej. Okay. Sen K och M för den linje som motsvarar uttrycket A. Så skriver jag C här. Vi skulle titta på A. Så i A har vi M är lika med 280. Och sen vi har K som är 7. Och sen D. Malin har samma fasta lön som C men samma provision som A. Så fasta lön i C är 250. Det är vårt M. 250. Och sen provisionen är ju som A. Så det blir K är lika med 7. Så Malins lön är lika med 7x och därmed 250. Så att om hon plockar 40 lådor plus 250 så har vi 280 och därmed 250 så har vi 530 kronor.